dags för veckans valfläsk. Här följer en sammanfattning av veckans viktigaste nyheter från Sverige och världen. Efter att en ung kvinna mördats hänsynslöst av den iranska säkerhetspolisen reser nu avgående utrikesminister Ann Linde med omedelbar verkan till Teheran. Detta för att personligen visa sitt missnöje med de iranska ayatollorna. Till veckans valfläsk säger Linde att hon kommer att bära både slöja och niqab vid statsbesöket. Detta för att, citat, inte spela SD i händerna. Linde medför 5000 svenskbyggda raketgevär som hemgift. Och här hemma i Sverige, apropå fanatism, portas nu debattören Alexander Bard från att tala på årets kognitionsvetarkonferens i Linköping. Detta för att ingen av deltagarna ska känna sig kränkt och för att alla ska känna sig inkluderade. Alla, utom Alexander Bard. Till veckans valfläsk säger konferensens presstalesman Gunilla Goebbels von Stenevi. Jag citerar. Krig är fred, okunskap är styrka, avstängning är inkludering. Slut citat. Förhandlingarna mellan den tillträdande envåldshärskaren Ulf Kristersson och hans nazistiska stödtrupper i Liberalerna, KD och SD har i sista stund gått på grund. Det är Liberalerna som kräver att alla sverigedemokratiska riksdagsmän måste bära en blågul stjärna på bröstet för att markera värdegrundstillhörighet. Samtidigt kräver Sverigedemokraterna att alla liberaler ska gjutas in i cement och dumpas i Nordsjön. Något som moderatledaren Ulf Kristersson säger sig inte vara helt främmande för. Spelarna i hockeylaget Färjestad får kritik för att ha lyssnat på fel musik efter vinsten mot Växjö häromdagen. Färjestadspelarna lyssnade på hiphop när de i själva verket borde ha lyssnat på Internationalen och Idas sommarvisa. Hela spelartruppen kommer nu att skickas på ett ideologiskt omskolningsläger till universitetet i Umeå. En bomb briserade i morse utanför Socialdemokraternas partihögkvarter på Sveavägen 68 i Stockholm. Bomben blåste ut hundratals fönster och tvingade polisen att evakuera flera ledande socialdemokrater med helikopter till en säker plats långt utanför stadskärnan. En av de evakuerade, avgående justitieminister Morgan Johansson, säger att han inte tror att bomben var riktad mot partihögkvarteret utan mot svartbordellen som ligger vägg i vägg. Han säger också att det är mycket ovanligt att avgående, oskyldiga socialdemokratiska justitieministrar drabbas av bombdåd som är riktade mot andra kriminella. Och att han, jag citerar, bara råkade befinna sig på fel svart bordell vid fel tillfälle. Slut citat. Nu är det klart. En kinesisk ägd vindkraftspark på 500 torn planeras mitt i Stockholms skärgård strax utanför idylliska Utö. Flera namnkunniga Utöbor med Kajashar Farmanbar och Alex Schulman i spetsen säger nu att man absolut inte kan gå med på arrangemanget eftersom vindkraftstornen skulle störa den gulprickiga smörbultens parningsmöjligheter. Kajashar Farmanbar menar att parken hellre bör placeras i Siljan eller Storsjön eftersom det, jag citerar, bara bor inavlade bönder där. Bönder som inte kan läsa, organisera sig eller föra sin egen talan på begriplig kanslisvenska. Slut citat. Och så sporten. I SM i granatkastning vann det kriminella nätverket Shottaz en skrällseger i finalomgången. Tack vare en explosionsartad spurt lyckades Shottaz slå hål bokstavligen på ärkerivalerna Dödspatrullens försvar. Den kombinerade prisceremonin, begravningen, hålls i avskildhet. Och så slutligen vädret. Efter den senaste tidens kraftiga normalväder i stora delar av landet meddelar nu SVT att man höjer sin klimatnivå till röd med blinkande saftblandare och en ständigt tjutande Hesa Fredrik
För att ytterligare varna folk för undergången kommer varje Aktuellt-sändning att inledas med 5 minuters oavbrutet stroboskopblinkande för att locka in fler tittare till den ständigt pågående hjärntvätten. Det var allt från veckans valfläsk för den här gången. Vi är tillbaka nästa vecka, samma tid. Då kommer också ett lilla veckans valfläsk på lätt svenska. Tack för mig.